Hej och välkomna till Tips från Tellus. Idag ska vi lära oss att skriva bokstäverna L, K, F och T. De är lite annorlunda än de andra. De här är lite raka. Idag ska vi skriva från vinden till golvet. L är en lätt bokstav. Den är ända uppe från vindstaket, ända ner till golvet. Gör dem inte för tätt. Och så fyller du hela raden. Nästa bokstav är K. Den börjar som ett L. Och så kommer det till två små pinnar mellan det här utsynet. Ett L blir ett K. Ett L blir ett K. Ett L. Och så börjar jag här. Och går in på halva. Och ut. Och du fyller såklart hela raden. Sen skriver jag att F. Den börjar här uppe en liten bit nedanför taket. Och sen går den upp i taket. Och ända ner i golvet. Och strecket eller pinnen på F, den är precis i taket. F. Gör dem inte för tätt. Och du fyller hela raden. Sen kommer en mystisk bokstav T. Den börjar mitt i. Den får inte börja här och den får inte börja här. Den ska börja mitt emellan här. Gå ända ner till golvet och en liten krok på slutet. Och pinnen är precis i taket. Det är den enda bokstaven som börjar mitt emellan två streck. Och den har en krok där nere. Och F har en krok där uppe. Det var dagens bokstäver. När du känner att du är nöjd, du kanske måste skriva många rader, så kommer det en uppgift. Här har jag gjort en ram av en av mönstren från uppvärmningsövningarna. Och här är alla bokstäver vi har lärt oss skriva nu. Vilka ord kan du göra av dem? Jag kom på att man kunde skriva dag, kal, fel. Och nu tror jag att jag ska fundera lite till. Jag undrar om jag kan komma på 10 ord. Lycka till!